Hejsan, mitt namn är Johan Pöjnen och det här är en presentation om vem jag är. Jag föddes i Sverige i mitten av 1982 i staden Visby på Gotland. Efter gymnasiet gjorde jag min civiltjänstgöring som räddningsman i Stockholm. 2002 flyttade jag norrut för att studera på Luleås tekniska universitet och det var under min studietid mitt intresse för film och animation började. Jag studerade industriell design i 5 år, fokuserade mig på produktdesign och specialiserade mig på animerad presentation. De sista åren på universitetet spenderade jag nästan all min fritid med att producera animationer och skriva manus. Efter jag tog min magistersexamen 2008 flyttade jag ner till Falun. Där började jag arbeta på mitt första seriösa animationsprojekt. Låt mig presentera en del ur det projektet och de projekten som följde därefter. Mitt första projekt var ett pilotavsnitt till en tänkt serie som SVT visat intresse för. Den animerade serien döpte jag till Brunbjörnens fabler och piloten fick namnet Sköldpaddan och svanen. Avsnitten var baserade på urgamla indiska fabler som hade till syfte att ge barn olika moraliska insikter. Varje avsnitt skulle vara på cirka 10 minuter och originalfabeln från Indien skulle skrivas om så den bättre passade den svenska publiken. Jag hann skriva manus till 3 avsnitt och göra en tidig variant av pilotavsnittet innan SVT meddelade att de inte hade resurser att föra projektet vidare till produktion. I det här projektet jobbade jag med en musikkompositör som heter Håkan Johansson, som gjorde ett enastående jobb med att skapa musiken. Förutom Håkans medverkan har jag gjort allt från att ha designat och modellerat karaktärerna, spelat in ljudeffekter, riggat, animerat och allt annat. Här är några klipp ur piloten med temasången. Mitt andra projekt, som jag gav namnet Kråka och ballongen, började ta sin form när jag satt på ett café och skissade.
Jag skapade karaktärer, skrev manus och gjorde en storyboard. Efter jag producerat några scener insåg jag att min tänkta 20 minuter långa kortfilm skulle bli ett för stort projekt att göra på egen hand. Så jag gjorde en kort animation som porträtterade huvudkaraktären, Kråka. Det är flera karaktärer som inte förekommer i denna korta version, såsom gröngölingen PPP, Grodan, som vi får se en glimt av här. Även i det här projektet arbetar jag med musikkompositören Håkan Johansson. Sången utfördes av den talangfulla operasångerskan Carolina Bengtsdotter Ljung, som tillsammans med Håkan verkligen gav liv till scenerna med den dramatiska musiken. Men nu till Kråka och ballongen. Det senaste projektet jag startat är en science fiction-film under namnet Zone Runner, som jag har skrivit på under en längre tid. I nuläget har jag endast korta delar färdigrenderade av en trailer jag håller på att producera. Det här är en kort scen som visar lite av det djurliv som kommer vara återkommande. Mitt mål är att bli klar med en cirka 14 minuter lång trailer av filmen inom en relativt kort tid. Det vill säga om jag inte får ett annat projekt att jobba på. Jag söker nu jobb inom film- och animationsområdet och är villig att flytta var som helst om uppdraget eller projektet är intressant och kreativt. Om ni har en position öppen, är intresserad av något av mina projekt eller tror att jag kan tillföra något till era egna produktioner, hör av er till mig. Ni kan bäst kontakta mig på telefon 070 29 74 073.
eller via e-mail på jpcreativity@gmail.com. Ni kan också besöka min hemsida enterthegreendoor.com. Om ni är intresserade av musiken som Håkan Johansson skapade till Sköldpaddan och Svanen och Kråka och Ballongen, så kan ni nå honom på telefon 070 69 43 71 8 eller på e-mail hakanifalun@hotmail.com. Det var allt från mig. Med vänliga hälsningar och allt sånt. Ha en bra dag!